Nu skulle jag vilja presentera Regina Mattsson från UN Women Sverige / Göteborg. Och du är, ja, vad har jag nu? Du är styrelseledamot för UN Women Sverige och ordförande för UN Women Sverige och i lokalföreningen i Göteborg, som du även var med och startade upp 2016. Du är socionom och du har en master i internationella globala studier. Kan du ha haft Helena som lärare? Eller? Jag försökte kolla lite extra, men jag tror nog inte att jag hade det. Nej, faktiskt. Okay. Tyvärr, jag önskar att jag hade haft det. Vi gör inte världen liten här, vi gör den stor istället. Ja. Det är bra. jag lämnar över ordet till dig. Tack så jättemycket. Och tack så mycket att jag får vara här och representera UN Women Sverige idag på det här enormt viktiga, eller den här enormt viktiga seminariedagen. Och det är ju alltid ganska svårt att vara sist, för det blir ju så att det kanske kommer ske lite upprepningar. Så jag ska försöka att inte gå in för mycket på det som jag vet har nämnts redan, utan hålla mig till andra delar utav frågan av mäns fattigdom. Jag tänkte att innan jag börjar på ämnet mänsfattigdom, en fråga om jämställdhet, så ska jag bara berätta lite kort om UN Women och UN Women Sverige. Förhoppningsvis så har ni hört talas om UN Women tidigare. Det är FNs jämställdhetsenhet som bildades som en global förkämpe för kvinnor och flickor i syfte att påskynda utveckling för kvinnors egenmakt, jämställdhet, mänskliga rättigheter och såklart humanitära insatser och fred och säkerhet. Och vårt arbete baseras på kvinnokonventionen och de globala målen. UN Women verkar egentligen på två fronter. Dels så stödjer UN Women de internationella politiska förhandlingar i att formulera globalt överenskomna normer om just jämställdhet. Och dels så hjälper UN Women FNs medlemsstater att genomföra dessa standarder som har blivit överenskomna. Men även då att UN Women går samman och samarbetar med andra delar av FN-systemet i sina ansträngningar att stödja och främja jämställdhet. Vi har globalt sett huvudsätet i New York och finns representerade i nästan 90 länder, i 89 länder i form av regionskontor, landskontor och sambandskontor. Och här har vi en härlig karta som är lite dåligt upplöst, men den här representerar de 14 nationella kommittéer som finns runt om i landet, eller i landet i världen. Och de här nationella kommittéerna finns i länder som anses vara socioekonomiskt starkare än de länderna där det finns lands- och regionskontor. Och det innebär egentligen att vårt arbete ser lite annorlunda ut än de lands- och regionskontor som arbetar mer i liksom gräsrotsbemärkelsen, alltså med kvinnor och flickor och andra direkt på plats. Så om vi ser till UN Women Sverige, så är vi en religiöst politiskt obunden organisation som arbetar på uppdrag av UN Women. Och vårt arbete bedrivs genom ett kansli uppe i Stockholm, en ideellt arbetande styrelse, vilket jag representerar idag, och ideellt engagerade medlemmar i lokalföreningar och nätverk runt om i landet. Och vi arbetar ju för kvinnor och flickors rättigheter i fokus, och då innefattar det alla som identifierar sig som kvinnor, eller vad man ska säga, alla icke-män. Och vårt uppdrag i UN Women Sverige är egentligen trefaldigt, och så arbetar vi utifrån olika kampanjer. Men vårt uppdrag som sådans är dels att bedriva insamling och stöd till UN Womens globala arbete, att bedriva politiskt påverkansarbete och att utbilda och informera. Och de här olika kampanjerna är bland andra He for She, som handlar om att ta med alla, oavsett kön eller könsidentitet, i kampen för jämställdhet. Vi har också Orange Day, som är den internationella dagen av avskaffandet av våld mot kvinnor och flickor, som vi uppmärksammar, och så driver vi andra kampanjer som ni kan kolla online. Som sagt, arbetar vi utifrån de globala målen och inte minst utifrån kvinnokonventionen. Så jag tänkte jag tog med den här bilden, det är en av mina favoriter.
Så, till frågan. Jag har ju blivit ombedd att prata om mensfattigdom i relation till jämställdhet. Och vi vet och har inte minst hört under dagen att mens historiskt sett och fortfarande på många platser idag är en väldigt känslig fråga som kan vara förknippad med skam och oro. Och att ha tillgång till trygga och hygieniska mensskydd är ju en rättighet. Trots detta kan inte många sköta sin mens på ett hygieniskt sätt på grund av sin ekonomi, avsaknaden eller bristande tillgång på toaletter, rent vatten och avlopp. Och alla dessa är ju tätt sammankopplade till fattigdom och är i allra högsta grad en fråga om jämställdhet. Jag kommer belysa det här utifrån ett antal områden, dels globalt och nationellt. Nämna lite kort om tabun och skam, särskilt utsatta grupper och vad UN Women gör eller hur vi arbetar i dessa avseenden. Och sen jämställdhet då, eller snarare kopplingen mellan jämställdhet och rätten till att ha tillgång till mensskydd, rent vatten, utbildning och inte minst, då kommer jag också benämna beskattningen. Och jag vill bara säga det att mycket av de här berättelserna och statistiken och även vad gäller UN Womens arbete så används benämningen gärna kvinnor och flickor. Men det är såklart så att mensfattigdom rör alla som menstruerar, vare sig de identifierar sig som kvinnor eller inte. Vi vet ju att alla kvinnor har inte mens och inte alla som har mens är kvinnor. Under sin livstid så har de flesta menstruerande personer mens i sammanlagt 7-8 år. Vi har hört det här i början av dagen. Och varje dag så är det så att runt 300 miljoner människor menstruerar på jorden. Men trots att detta är en så stor del av väldigt många människors vardag och nästan hälften av befolkningen, eller nästan mer än hälften av världens befolkning, så är det fortfarande ett ganska kontroversiellt ämne som är omgärdat av skam och tabun och stigma. Och trots att mens ofta anses vara något privat så påverkar det ju faktiskt både möjligheten att skapa jämställda samhällen och att uppnå global utveckling. Så det är alltså inte ett individuellt problem utan det är ett problem som har enorma samhälleliga konsekvenser. Detta är alltså motiverat ur ett jämställdhetsperspektiv. Och särskilt då mensfattigdom på mångt och mycket sätter käppar i hjulet för jämställdhetsarbetet genom en avsaknad av ett antal punkter som i sig kan hindra en stor del av världens befolkning att uppnå de behov som krävs för att kunna bidra till utveckling, till utbildning, till hälsa och såklart bekämpa fattigdom. Och vi hörde från Karin och Åsa i början av dagen om hållbarhetsmålen, men jag tänkte att jag skulle bara peta in de här som jag bara så där tycker är nästan mest relevanta. Det är ju såklart målet om ingen fattigdom, god hälsa och välbefinnande, god utbildning, rent vatten och sanitet för alla. Och egentligen skulle vi kunna prata om mensfattigdom i förhållande till nästan alla globala mål som vi har hört. Men det är ju också då absolut en fråga om jämställdhet. Och som vi också har förstått så är det ju inte minst kopplat till fattigdom och geografi. Och med geografi menar jag att på olika platser i världen ser mensfattigdomen ut på olika sätt. Och vi hade ju kunnat hoppas att den första mensen skulle mötas av firande som vi hörde här med prinsesstårta. Men för många så är det ju dessvärre så att det möts med rädsla eller en oro. Och för varje person så är ju den här tiden när den första mensen kommer såklart en tid där man gärna vill ha stöd av familj och vänner. Men det är så att många unga idag inte har en helhetlig eller en sanningsenlig förståelse om vad mensen är, hur det kommer sig och att det är en normal biologisk process. Och för många menstruerande personer som lever i länder där mens fortfarande ses som skamligt så kan det vara särskilt komplicerat när mensen kommer. Och då har UN Women globalt sett gjort en liten infographic som det heter så fint där de tar upp vissa av de här delarna. Då. Så jag bara nämner det kort. Men på vissa platser som vi också har hört så anses menstruerande personer som orena. Man ska inte röra en person som har mens. Det kan till och med anses som något skamligt. Och på grund av de här sociala kulturella normer så är liksom dessa grupper missinformerade, säger då den här infografiken. Och har fått att tro på myter som att andra kan bli sjuka om en menstruerande person rör den. Eller att man inte ska kunna laga mat. Eller att man ska duscha eller att man inte ska duscha eller liksom tvätta sig
Till och med att du kan bli attackerad av en haj om du skulle vara och bada. Och det minns jag från min egen barndom att jag har hört flera gånger. På vissa platser isoleras till och med kvinnor och menstruerande under sin mens för att de anses just vara orena. De kan bli uteslutna från vardagliga fysiska platser, tvingade att spendera sin mensperiod i särskilda hyddor eller hus eller på en annan plats. Och det här precis att antingen så tvingad att bada och göra sig ren eller att du inte får det överhuvudtaget. Och just dessa seder och myter om mens stigmatiserar och begränsar kvinnors liv och rörlighet, vilket i sig är ett stort hinder för jämställdhet. Så vi måste alltså göra allt vi kan för att öka kunskapen vad gäller de här tabuerna och bekämpa dessa myter. Och det är också så att enbart 88% av menstruerande personer runt om i världen faktiskt använder kommersiella mensskydd, alltså menskopp, bindor och tamponger när de har mens, utan de använder andra saker som ofta är ohygieniska eller osäkra. Och det som kämpar med ekonomin, för den som kämpar med ekonomin, så är alla utgifter ansträngande. Och då blir ju mensskydd en nödvändig utgift som du inte alltid kan välja. Och då kan andra saker användas. Vi har sett att det används newspapers, vill jag på att säga. Tidningar, toalettpapper, men även saker som djurhudar, gräs, men även till och med i vissa fall torkat kobajs. Och i urbana slumområden så är det till och med vanligt att flickor letar efter att använda mensskydd från soptippar som de sen kan tvätta och återanvända. Och det är ju inte bara så att det är obekvämt att använda dessa sätt, utan det kan ju också vara en grogrund för bakterier och leda till faktiska infektioner och besvär. Och som vi hörde så är det inte alltid helt lätt att torka och tvätta ett tyg, och särskilt inte om du inte har tillgång till rent vatten. Och på grund av stigmatisering och tabun så kanske du inte heller vågar hänga dina bindor på tork eller dina tygstycken som du använder. Så det kan också vara fuktigt många gånger, vilket såklart är väldigt obekvämt. Och mänskam, fattigdom och diskriminering påverkar ju menstruerande personer, kvinnor och flickors fysiska och mentala hälsa. Och då är det viktigt att inte bara utbilda flickor och menstruerande personer innan deras första mens, men även såklart unga pojkar och män och andra i samhället, så att vi kan skapa en social solidaritet här med positiva sociala strukturer. Och även om vi kan prata om mensfattigdom på ett globalt sätt, så är det ju faktiskt så att det inte är så långt bort ens här i Sverige, utan det finns absolut mensfattigdom även här. Och Stadsmissionen lanserade en rapport om deras arbete i Göteborg där, som verkligen belyser att detta problem finns även här i Göteborg som jag sitter, men i Sverige i stort. Och då pratar de om att personer stoppar papper i trosorna eller stannar hemma från aktiviteter för att de inte har råd med mensskydd. Och att det här skapar såklart en otrygghet. Du är orolig för att gå till skolan, att resa på dig om du har suttit länge. Man kan vara rädd att ens kläder blir förstörda eftersom att det inte finns ett tillräckligt mensskydd. Och då har jag ju inte råd att köpa nya kläder. Så vad väljer vi här? Och dessa hinder hänger ju i allra högsta grad ihop med jämställdhet. Och särskilt då där det är en viss grupp som systematiskt har sämre förutsättningar. Och som också belastas av mens och de kostnaderna. Men också tabun och förväntningar vad det innebär. Och det är den mänskliga rättigheten vi pratar om. Som idag inte är likvärdigt för alla. Och vad gäller då den här likvärdiga möjligheten, så hörde vi det från WaterAid där innan, att det finns särskilt utsatta grupper. Och dessa är ju långt många mer än de jag har radat upp här. Men personer som lever i hemlöshet, tjejer och unga menstruerande med särskilda behov eller med olika typer av funktionsvariationer är globalt sett, men även i Sverige, oproportionerligt utsatta till en liksom avsaknad av tillgång till platser och resurser där som behövs för att ha en god menshygien. Men så också såklart att bo i konfliktdrabbade områden, på flykt eller efter naturkatastrofer. Det är ju faktiskt så att de som har mens, det slutar ju inte bara för att en konflikt sker, utan det fortsätter. Och i en sådan situation så kan det bli allt svårare att hantera sin menshygien och ha tillgång till mensskydd och vatten. UN Women finns på plats runt om i världen för att möta just det här behovet av hygieniska mensskydd och information för personer just på flykt.
Och här har vi en bild från ett flyktingläger i Bangladesh som heter Balukali i Cox's Bazar, som i över två år har haft 740 000 människor som tillhör Rohingya-minoriteten från Myanmar som har tvingats lämna sina hem och kommit åt grannlandet. Och här finns UN Women på plats för att underlätta för menstruerande personer, flickor och kvinnor med hälsoundersökningar, psykosocial hjälp, traumabehandling. Och i dessa lägren, och i de här oaserna som det kallas, så finns det möjlighet att duscha, få rena kläder, tvätta sina kläder, men också då såklart tillgång till mensskydd, och det kallas så Dignity Kits, som innehåller både tvål och filt och kläder och mensskydd, men även solenergilampa och miljövänliga briketter. Och UN Women finns också på plats i Satari flyktingläger i Jordanien, där det öppnades 2012 redan dessa oaser som en säker plats för kvinnor och flickor och menstruerande att söka stöd, få tillgång till rena kläder, mensartiklar, men även att skapa arbetstillfällen då, utan, så att de kan få en inkomst under tiden som de lever i lägret. Om vi pratar om jämställdhet i förhållande till mensfattigdom, eller snarare hur vi ska uppnå jämställdhet när mensfattigdom finns, så har ju det här en tätt liksom förknippat med rätten till sanitära mensskydd och rent vatten, som vi har hört här under dagen. Och jag skrev upp de här två statistiken, att 1,25 miljarder kvinnor och flickor saknar tillgång till en trygg och privat toalett, och 526 miljoner saknar en toalett överhuvudtaget. Och 1,25 miljarder, det är ungefär lika stort som Indiens befolkning, är mer än 526 miljoner. Det är befolkningen av Storbritannien, USA och Mexiko ihop. Så det är enorma mängder med människor som saknar den här tillgången. Och lite lättare sagt i siffror så är det ju så att det är var tredje kvinna på jorden saknar tillgång till toalett. Och det gör ju också svårt att hantera sin mens. Många saknar även rent vatten och tvål att tvätta sig. Och många menstruerande personer har alltså inte samma möjlighet att tvätta sig ordentligt under mensen. Och vi har ju sett att det kan påverka på många olika sätt. Så för att motverka just mensfattigdom så innefattar detta även den här rätten till rent vatten och tvål för att tvätta sig, rätten till privata utrymmen som toalett med lås så vi kan byta mensskydd, precis som Åsa pratade om här i pausen tidigare, och möjligheten till att använda sig av och göra av med mensskydd på ett säkert sätt. Och mensfattigdom är ju särskilt påtagligt för de som går i skolan, och vi vet att så kallat missed school equals missed opportunities, alltså att inte gå i skola leder till minskade möjligheter. Det kan leda till ett minskat självförtroende, en känsla av att halka efter, en besvikelse, men även skam och även i många fall, eller i vissa fall, depression. För att inte tala om att utbildning är en förutsättning för jämställdhet. Så varför är det så viktigt? Och som jag nämnt tidigare så påverkar, så innefattar liksom mensfattigdom många av de globala målen, och särskilt då vad det gäller utbildning och skolgång. Flickors utbildning är ett brådskande problem, och en genomförd skolgång kan skapa förutsättningar som förbättrar livet för kommande generationer. Det är ju nämligen så att alla tjänar på när tjejer utbildas. Och det är inte bara den egna känslan av egen makt och att ha ambitioner, utan även att ha en ekonomisk förutsättning, men också andra saker som är konsekvenser för hela samhället. Och det har rapporterats att en ökad kvinnlig närvaro i skolan leder till minskade barnäktenskap, förbättrad befolkningshälsa, ökad användning av preventivmedel, förbättrad barnhälsa, fler vaccinerade barn. Alltså, the list goes on. Insatser som ökar kvinnor och flickors utbildning har alltså positiva effekter på den allmänna hälsan i hela samhället, och i förlängningen också såklart på länders ekonomi. Och vi vet det att i vissa skolor här i Sverige till exempel så finns det kanske mensskydd, men att du behöver gå till skolsköterskan eller någon för att hämta det, och det kan ju vara lite pinsamt och jobbigt. Och samma sak gäller i New York, USA, för där gjorde det nämligen en studie på 10 skolor i staden där man införde vendors där du kunde gå och hämta ut gratis mensskydd på skolorna, på skoltoaletterna till och med. Och då såg man att efter det här programmets liksom pilottid var över så såg man en ökning av skoldeltagande på 2,45%. Så
Så att den här ökningen enbart borde ju skapa rätt ekonomiska incitament för skolan att tillhandahålla mensskydd på deras toaletter. Och vi vet också såklart att det här gäller samma på arbetsplatser. Det finns dessvärre fortfarande många policies som vidmakthåller stigma, dålig arbetsplatsmiljö och inte har stöttande anställningsskydd och lagar såsom flexibla arbetstider eller mens- och sjukfrånvaro. Och det kan också påverka kvinnors ekonomiska möjligheter även efter skolgången. Dessa två hänger alltså ihop. Rätt till sysselsättning och försörjning är nyckeln och förutsättningarna för att ta sig ut ur fattigdom. Och så leder sig också mensfattigdom. Eller att motverka detta är också en del i att motverka mensfattigdom och fattigdom i sig. En förbättrad sanitet, tillgång till rent vatten skulle kunna innebära att varje tjej kan stanna i skolan när hon når puberteten, varje tjej och menstruerande person, och att alla äldre vuxna personer har en möjlighet att gå under sin arbetstid. Så det är viktigt att när vi planerar och utformar sanitetssystem att det innehåller dessa menstruationsbehov. Och sen så måste jag också såklart nämna beskattning och representation. Och nu ser jag att jag har bara 2 minuter kvar så jag ska vara snabb. Jag kan liksom inte låta bli att inte nämna detta. Det är ju så intressant med beskattning för att det inte bara skapar en barriär som påverkar mensfattigdom och således jämställdheten. Men att besluten i sig också är en fråga om jämställdhet. Alltså den här tampongskatten. Vi betalar 25% moms för mensskydd i Sverige. Och jag tror att det var Mensen som gjorde en undersökning att du betalar om det var 6% för en personlig tränare och 12% för att äta ute, men 25% för mensskydd. Och det är ju orimligt. Och det handlar ju dels om att det kostar mer pengar och blir en ekonomisk liksom börda, men också att det handlar om att det finns en avsaknad representation i de politiska rummen där de här besluten sker. Och det har ju skett väldigt många framsteg här. Till exempel Skottland har nu beslutat att göra mensskydd gratis för andra. Det finns andra länder som har sänkt mensskydd, moms på mensskydd som Kenya, Kanada, Australien, Sydafrika, Malaysia och Rwanda. Men Sverige är fortfarande ett av de länder i EU som har högst mervärdeskatt på mensskydd. Och det kan ju tänkas konstigt eftersom att vi har en jämställd regering. Eller en feministisk regering. Så vi kan ju försöka jobba lite på detta tillsammans med dem. Jag drar igenom dessa bilderna istället för att gå in på detaljer. Det kanske kan återkomma. Här är lite vad som görs runt om i världen då, utifrån det breda paraplyet av UN Women. Och här har vi en bild från Nepal. Vi har hört idag om den här så kallade chapadi som är dessa hyddor som många kvinnor och flickor och menstruerande tvingas bo i under sin mensperiod i Nepal. Och trots att det här avskaffades legalt redan 2005 så är det fortfarande ett stort problem på många platser. Och då är det de här lokala förkämparna som arbetar aktivt med att utbilda och informera, att sammankoppla samhällen med familjer, föräldrar, men även liksom lokala ledare för att få bort det här eller liksom, ja, undanröja detta problem. Och då använder man peer educators. Fram tills idag så har det varit 131 stycken som de senaste åren har nått över 20 000 tjejer och 15 000 pojkar och män. Och innan programmet så var det nästan 20% av de som menstruerade som faktiskt sov i dessa hyddor. Och nu då ser det, är siffran nere på 5%. Så det är enorma framsteg som görs. Och under då fanan av Generation Equality så är det många unga aktivister som jobbar aktivt för att bekämpa mensfattigdom. Jag går igenom bilderna här, jag har namnen på sidan och så kan ni ju gärna läsa lite mer om vad de gör. Här ser vi att unga personer are starting to create the change we want to see. Unga personer börjar skapa den förändringen som vi vill se. Och den här Amika George är en av de här personerna. Hon är 19 år gammal och har startat en hel kampanj i Storbritannien för att motverka just mensfattigdom. Och så har vi såklart från projektet We Need to Talk, vilket jag rekommenderar er alla att läsa om. Och så ska jag avsluta här. Vad kan vi göra? Vi vet ju att mensfattigdom hänger ihop med fattigdom i geografi. Och det kostar unga personer deras utbildning och påverkar deras möjligheter att börja ett jobb och ta del av samhället på lika villkor. Och ekonomiska
möjligheter är ju såklart en grundförutsättning för att kunna delta i samhället på lika villkor. Och det drabbar ju inte jämställt, så att vi måste ju börja titta på mensfattigdom, titta på jämställdhet, titta på fattigdom som sådant och motverka detta. Och då gäller det att vi normaliserar mensen, att vi utbildar och informerar som idag, att vi aktivt arbetar för att motverka tabun och negativa normer. Men också det här att skapa förutsättningar och tillgång till sanitära mensskydd, att ha rimliga regleringar som tillgängliggör dessa och att införliva den så kallad mensinfrastruktur, som jag älskar det begreppet. Alltså säkra platser att byta mensskydd, rent vatten och tvål, att tvätta händerna och rengöra och papperskorgar för att slänga. Så det är dags att vi har ju redan börjat, att vi sätter igång med detta arbete och såklart också då slopar tampongskatten. Och då har vi den här återigen från UN Women's förslag vad vi kan göra. Och tillsammans gör vi skillnad. Jag tackar enormt mycket för att jag fick vara med dessa fantastiska panelister idag och tillsammans med er där i Borås. Och om ni vill veta mer eller engagera er i UN Women Sverige så är ni varmt välkomna att bli medlemmar eller månadsgivare. Tack! Tack Regina, underbart. Jag skulle vilja avrunda din del just nu innan vi börjar med frågestunden med en avrundande fråga till dig. Om du nu upplever den som avrundande, men ändå. Vad önskar du att aktörer i Sverige skulle kunna göra för att färre kvinnor och flickor ska leva i mensfattigdom? Åh, vad kul. Vilken bra fråga också att du frågade vad jag personligen önskar. Eller så. Jag önskar ju självklart att vi sluppar momsen. Det finns ju väldigt mycket som vi behöver göra och allra helst skulle jag vilja att Sverige följer Skottland där och inför gratis mensskydd till alla oavsett skolålder eller liksom vuxna människor. Och då krävs det faktiskt att vi tar bort den här lyxbeskattningen så att säga som ett första steg. Ja, det tror jag skulle vara. Sen, förlåt? Ja, jag tänkte skriva upp på den att jag skulle börja jobba på den. Vi har ju en feministisk regering så att det är dags att de börjar visa det även på den här punkten. Ja. Och vi kan ju bara tänka oss alltså, i samband med coronapandemin och vi hörde att fattigdomen, den här bekämpningen av fattigdom, hur långt vi har kommit, att vi har gått tillbaka flera år i tiden och då är det ju klart att det också påverkar mensfattigdomen här i Sverige. Så att det är ju ett stort arbete vi har framför oss. Ja, är gratis mensskydd eller ingen skatt på dem en hållbar lösning? Det är en bra fråga. Alltså att inte skatta mensskydd som en lyxvara är ju absolut en hållbar lösning. Vi skattar ju inte restaurangbesök som en lyxvara eller toalettpapper eller tvål som en lyxvara. Så på så sätt så ser jag inga problem med det. Och sen så har vi ju hört från dagens talare också att det finns enormt mycket bra lösningar på mensskydd som skulle kunna vara gratis för det som faktiskt använder dem. Men det köps ju fortfarande in någonstans ifrån och då skulle vi kunna ha den här typen av aktivitet som vi har hört idag där det är kvinnor som tillverkar mensskydd, att vi liksom på något sätt kan skapa arbete. Det finns ju ett gott exempel i Kenya som var en av de första att slopa den här momsen där många organisationer i Sverige till exempel skickar själva materialet till kvinnor på plats i Kenya som själva skapar bindorna och ger ut dem och säljer dem kanske då till skolor eller till organisationer. Och sen så går ju de pengarna då såklart tillbaka in i samhället eller lokalsamhället. Så att jag tror absolut att det finns hållbara lösningar för att avskaffa helt skatten och eller då erbjuda gratis mensskydd för alla. Vi får ju se här nu, det var förra året som Skottland beslutade detta så vi kan ju se hur det går för dem så kan vi försöka följa deras goda exempel. Ja, tack. Det kändes lite som en positiv avslutning ändå på det här med att det finns verkligen grejer att göra. Det känns hoppfullt. Jag menar, kan man börja tillverka bilar som har gått på bensin och tvingar sig själv att göra den omställningen till elbilar så borde väl gå och göra hållbara mensskydd och slopa moms och alltihopa. Mm.
Det är bara att tänka brett. Gör vi det?